Peter Svärd och Gustav Jansson. Och som sig bör på Kopparvallen så håller vi en kort och koncis presskonferens med generella frågor för att ni ska få de svaren. Har ni individuella frågor så får ni hojta till efter presskonferensen. Mycket välkommen, Nanne Bergstrand, Kalmar FF. Du har också fått matchstatistiken framför dig. Ja, vad säger du om den här fotbollsmatchen 0-0 OFF Kalmar? Ja, för vår del handlar det väldigt mycket om att komma tillbaka till en stabilitet igen. Vi har släppt in 5 mål på de 2 sista allsvenska matcherna. I den här matchen handlar det för vår del det att stänga av Åtvidabergs kantspel. Och det lyckas vi ju väldigt bra med. Däremot så är vi inte nöjda med vårt eget passningsspel framförallt. Det är väl lite grann i andra halvlek när vi får hjälp av David Elm att sätta fast bollen lite tydligare. Att vi börjar växa in i matchen på ett bättre sätt. Men det fattas det här djupledsagerandet i sista tiden. Vi har ju samtidigt skapat vi kanske den bästa chansen i matchen med McDonalds stolte. Men vi samtidigt bjuder vi inte på speciellt mycket i matchen. Så vi, det är en bra poäng vi tar här idag mot ett bra Åtvidaberg. Som jag ser det så är det 2 halvlekar med olika karaktär. Enligt min bedömning så OFF i första halvlek och så händer det något annat som gör att ni kopplar hjälpet i andra till viss del. Vad säger vi i pausen till spelarna? Ja, jag tror att det ligger i den förändringen av spelartyper som vi byter i halvlek. Vi får in en mer tagetforward som kan sätta fast bollen och vinna lite nickdueller. Samtidigt så kräver ju det när vi spelar David på topp att vi får löpningar runt omkring honom och där fattas det fortfarande lite för mycket tycker jag. Mycket, mycket nära 0-1 där med stoppskottet i första halvlek. Hur ser du på matchutvecklingen? Vi visste ju att Åtvidaberg har ett väldigt bra mittfält med 2 motorer där i Bergström och Sjölund. Och de söker ju samarbete hela tiden. Jag tycker vi lät dem ha boll men vi lyckas stoppa de här vidarebefordringarna på kanterna på ett bra sätt. Därför blir det inte lika mycket inlägg som Åtvidaberg brukar ha i sina matcher. Och att vi är en helt nykomponerad backlinje då med tanke på avstängningar och vad som har hänt på slutet. Ett mycket effektivt defensivt spel som jag ser det. Var det något ni tvingades till eller var det en strategi? Ja, det kommer jag på. Om man har tittat på hur vi har spelat tidigare så vill vi attackera mycket mer än vad vi kunde göra i den här matchen. Men vi hade också valt en uppställning som var lite defensivare än vad vi har haft på sista tiden. Tack Nanne Bergström. Vi har Peter Svärd, mycket välkommen, och Gustav Jansson tillbaka i målet igen. Mycket välkomna hit. Peter Svärd, vi börjar med dig och vi vill höra lite en sammanfattning av matchen här. Ursäkta att jag var lite sen. Det var ingen riktig ambition med det utan nu blev det så bra. Vi gör en stark första halvtimme av matchen. Ute på planen spelmässigt så tar vi kommandot. Vi trycker tillbaka Kalmar, får en hel del sekvenser som ser väldigt bra ut. Vi har rättvända centralt, vi har rättvända på kanterna. Tyvärr så finns det inte riktigt den individuella skickligheten som krävs för att skapa då den mängden målchanser som vi vill göra på det övertaget. Inte heller den kollektiva förmågan, utan vi fastnar i ett bra försvarsspel från Kalmar. Vi såg ju på laguppställningen att det var lite grann mer defensivt balanserat än vad vi hade förväntat oss, att det skulle bli en del tidigt djupledsspel på McDonald. Och mycket riktigt så när vi tappar bollen centralt en gång där så blir det ju matchens bästa målchans på den typen av anfallsspel. Andra halvlek så fortsätter vi egentligen försvara oss bra, som jag tycker vi gjorde med undantag av målchansen i första halvlek. Ett bra kollektivt försvarsspel, vi släpper inte till mycket möjligheter. Däremot så försämras ju vårt anfallsspel och väldigt mycket bolltapp och ja, helt enkelt lite för dålig kvalitet och effekt i det vi vill göra. Så att kan vi bygga vidare på första halvtimmen så tror jag att det är kommer att vara en bra framtid för oss här in i den sista tredjedelen av allsvenskan. Det vi saknar är ju givetvis mål. Det är en förkrossande statistik i första halvlek, bollinnehavet och även när vi tittar på hela matchen. Men vad är det som saknas? Ser du några förändringar framåt vad gäller att lyckas hitta den där vassa forwards-taktiken? Hur tänker du?
Nej, sist gjorde vi 2 mål mot AIK, och det är givetvis så att vi söker och letar förmåga och kollektivt blir bättre i vårt anfallsspel. Så det, för mig så handlar det bara om tålamod, det handlar om att titta lite grann på dagsform på spelarna naturligtvis och hur vi komponerar vårt forwardspar, men också hur vi hanterar speluppbyggnaden i det etablerade spelet. Det är bara att konstatera att när motståndarna försvarar sig med mycket spelare så har vi en del problem att skapa tillräckligt med målchanser, vad vi sett här hemma de 3 sista matcherna. Så att det är absolut en del som vi behöver förbättra, men ofta är det också kopplat till den individuella skickligheten som inte var tillräckligt bra. Så vet vi att pressen säkert vill veta hur du ser på en poäng hemma mot Kalmar. Ja, jag tycker det är en godkänd poäng, absolut. Däremot så finns det naturligtvis en besvikelse för att vi inte vinner matcher. Vi har spelat 3 hemmamatcher med 2 poäng här nu, eller 4 hemmamatcher med 3 poäng. Och det är klart över tid är vi besvikna kring det. I dagens match så tycker jag att det är ett rättvist resultat med 0-0. Och vi kan inte liksom tycka att vi var värda ner, utan det var så det såg ut. Så det skulle bli det är ett kryss i matchen. Tack för det, Peter Kjær. Gustav Jansson, Norrverk, mycket välkommen tillbaks i målet idag. Första frågan blir förstås, hur kändes det att slå? Det var trevligt. Det var trevligt. Nej, men tränar ju på varje dag liksom sen hela året. Det är klart man vill spela matcher på högsta nivå, så är det. Avslut i målställning 0-1. Vad hade du att göra där med det då? Hur kändes det? Ja, det var väl McDonalds läge i första halvlek, stolpskottet som var en farlig läge för Kalmar. Annars tycker jag vi, som Sverige var inne på också, att en mycket bra defensiv match. Och det är skönt att jag känner mig trygg där bakom backlinjen. Finns ju en oerhörd press från ÅFFs sida, speciellt i första halvlek. Kalmar kommer tillbaka och rinner igenom och kommer upp mot ditt mål. Var det någon chans där du kände var riktigt farlig förutom stolpskottet? Nej, som sagt, jag tyckte det var väl det som stack ut. Annars så tyckte jag vi hade bra koll på Kalmar. Vad sa ni nu i omklädningsrummet efteråt? Vi sa väl inte så mycket. Det var mest svärd som snackade lite. Men nej, det är väl klart. Här på Kopparvall vill vi vinna matcher. Så det finns en viss besvikelse. Jag är sugen när du får fortsätta stå. Väldigt. Tack. Ja, har vi några frågor nu under den allmänna frågestunden eller vill ni ha egen träff med spelare och tränare? Ni vill iväg, ser jag, eller hur? Ja, då avslutar presskonferensen och välkommen tillbaka den 14 september. Tack.